Det där måste jag lägga ut. Ja. Eller hur? Här sitter jag och min far. Jag har precis käkat två korvar. Kan inte här. Jag måste få grejer om mig. Om mig. Dagens ungdomar kollar in sånt här med någon jävla segzoom. Ser ni där? Två wild asses. Och sen... Det var fan. Eller vad säger du? Thomas Lund. Vem är du? Sluta trakassera mig. Jag ringer polisen. Gör du? Vad händer då? Vad händer då? Jag slutar tafsa på mig. Jag har inte hört dig. Jag säger inget under 100%.